Så jag blev avsläppt här alldeles precis. Minus 20, blåser lite grann bara. Fryser mycket nu, men det är för att jag inte har rört mig. Packa om och grejer. Så nu var det iväg! Huiha! Så där klockan är inte mycket alls, 4 kanske. Jag är helt färdig. Dålig sömn på tåget och lite mat idag. Så det är slöläge. Men Kolfjäll lurar runt knuten, det kan man säga. Här är första morgonen i tältet, 15 minus. Betydligt behållare än igår. Och nu börjar rutinerna sätta igång lite. Håller på att smälta snö, samtidigt torkar, strumpor runt köket, vantar ovanpå. Och här inne är det mer eller mindre kaos. Så det är bra med 3 man på vintern. Men nu börjar det som en ompackning och få perfekt ordning på allting. Innan så hade jag lite mer tågpackning för att smidigt om på tåg och allting. Så nu ska sovsäcken in i bivisäcken, spännas ovanpå pulkan och förstärkningskläder ovanpå ryggsäck i pulkan. Ja, här ser en underbar morgon. Väder är kanon. Ingenting att klaga på. Nu är det riktigt kanonväder. Och jättebra för det. Det kommer bli lite stenigare. Men sen kommer det bli bättre igen när man kommer till vattendragen. Där, nu är jag klar för att gå in och sätta mig och smälta snö. Och ja, bara ta det lugnt. Jag går ut så att jag kan stå raklång i tältet. Det är jätteskönt. Så drar jag fram bivisäcken med läggunderlaget bara, så sitter jag på det. Så man inte blir kall. Och kök uppställt och så massa snöblock. Där är väl 3 liter vatten där bakom kanske. Nej, underbart. Och ikväll kanske det blir norrsken om jag har tur. Ja. Regn idag i Sarek i februari. Det blir ju bättre här. Och idag är prognosen kraftigt regn. Så det har absolut inget annat val än att stanna. Som vilket fjällvatten som helst. Kallt och gott. Nu är jag inte ner längre, men jag kan utan problem stå här raklång. Om jag blir länge på samma ställe så vill jag verkligen kunna stå. Och skulle det bli storm och storma så är det underbart. Kunna stå här och smälta snö och lite en kaffe. Det är riktigt skönt. Jag tänkte gräva en enkel nödbevack bara. Jag har ju tält det där och allt är tyvärr lugnt nu. Men bara för att ha något att göra. Jag är ju fast där och ja, jätteenkelt för att överleva bara. Så nu letar jag snödjup då. Och här är jag hittat djupast hittills, så det är typ 1,80 kanske. Så får jag sonda lite en yta här där jag tänker även så det inte ligger någon stor sten i vägen. Vi ser hur det blir. Där. 10 minuter till 20 minuter och så är det en ordentlig grop. Det är ju helt underbart att bara huka sig en sån här när det är storm. Det är bara det otroliga oljudet. Kylningseffekten så. Lägger
åker man dessutom pulkaspaklar och stavar och skidor över omlopp, då kommer det inte driva igen heller, så får du ha en öppning i änden. Så har man skydd för natten. Där är det axel, brösthöjt och så han trappar bort den så att den kommer hela tiden jag jobbar. Så nu lite till ska jag gräva, sen börjar jag gräva inåt. Så det går ju ganska fort, jag kanske håller på en timme nu. Det är betydligt fortare att slå upp ett tält, men alltså inget slår att sova i en bevakt tycker jag. Det är ju skönare än allt. Det är schysst med släpptak och inte. Det droppar vatten och grejer. Det är verkligen liknar något. Jäklar vad mysigt jag ska där inne. Block. Jag tror bara slänga snö på taket hela tiden alltså. Kommer det få sätta alltså. Så, nu är bevackningen klar. Riktigt bra blev det. Där. Inflyttat och klart. Jag slagit in skidor för att visa att den bevackar. Så pulkan sticker jag ner i det där hålet bara. Ja, och ställer den däremot. Så och då är det skapliga skarver som ventilation. Men sen så här blir det inte. Sovsäcken. Verkligen rum. Rymligt värre. Det är en jäkla skillnad mot det. Och stormar så kommer jag inte höra det. Och sovsäcken i bivisäcken så inte den blir blöt. Enda problem är väl att om det är att det blir väldigt varmt. Det ska bli lite minusgrader. Det här köket. Du tar bort pulkan och så kan jag köra med det. Så, då är det dags att stänga. Lite extra säkerhet. Så, då bär jag iväg. Ska ut och kolla vädret. Jag hör ju att det yr och ser att det är en snö vid dörren så. Det blåser väl på lite yr snö och grejer. Men oavsett hur det är nu så ska väldigt mycket till för att jag inte åker iväg nu. Fan vad det blåser! Helt otroligt ja! Oj oj oj!
Alltså det kommer ju bara tjuta i telefonen. Jag ska visa. Jag sitter bakom en sten nu och det är sjukt häftigt. Men ja, helt oåkbart. Det är alltså, i snö, piskar i ansiktet trots stormluva. Hur fan är det nu blåst av? Nej då. Jäklar! Issäkerhet. Jag på att förstärka taket lite på backen. Och jag som en snömur fram till taket. Tänker att drivsömmen också ska läggas lite där. Och så ska jag skotta ur den lite. Och så ha på renovera stugan lite. Gjort lite mer valv och alla tak och så. Så att det blir hållbarare. Och inte ska droppa. Det är nästan att det blir plusgrader. Och här är det torkning på gång. Just nu är det inne i skorna. De där vantarna. Varmvattenflaskor i funkar asbra. Fukt. Bara bolmar de understället. I kort till idag. Få torka det på kroppen. Sen funderar jag på att hoppa i sovsäcken. Och liksom, den är ju alldeles för varm för här inne. Men värma upp kroppen rejält och så hoppa i brallorna, skalbyxorna och skaljackan. Försöka torka dem i kroppen. Nej, alltså jag kommer inte ut. Eller pulkan sitter som ett skruvställ. Det är klart jag kommer ut, men det är stenhård snö och tar för lång tid. Jag kommer ta där. Jag har kolla med isyxan och 30 centimeter kanske. Hugga ut block och så låta taket rasa in. Kliva ut där. Och sen gå ut och försöka få den pulkan. Det är taklucka. Seg rackare. Timber. Woo! Ser kanon ut ute. Ska vi se vad dagen har att erbjuda. Åh herregud vad fint. Ja. Känns som bra för det. Testa med pulka. Eller vad i helsike? Ja, och hämta den sen då. Nej men stanna. Det där måste ju tyda på schysst före. Bra tjocktaken då. Ändå lyser det igenom liksom. Hallå? Är det någon hemma? Fan. Det ska jag inte glömma. Du gjorde det mysigt för mig.
sjukt bra före. Skare med några centimeter snö. Och jag anar att jag kommer stöta på helt skare sen. Men inte in i Tina. Nej, tar mig ner med lite under trägränsen. Så mot Sautalukta så kanske det kallar det. Där. Det är absolut det värsta jag gjort. En stormlinje har satt fast ifall att 3 markpinnar. Så nu är det mer eller mindre. Jag låter in sitta på dyken. Ut med det. Där nu alla stänger i. Jag sitter på tältet. Släppte på sen slog jag ner i backen så tror de åker iväg. Nu är faran över kan man säga. Så nu är det bara att fortsätta och sen är det bulk och allting. Och snömur om jag tycker det. Jag får se. Helvete! Fy fan! Dragkedjan öppnar sig själv hela tiden. Jag måste komma på någon lösning. Men jag vågar inte binda fast den när jag är ute och skottar. Då får den nästan åka. Men när jag är inne. Jag får binda fast den i mark i remmarna där. Det är nog helt kopiöst. Nej, det bör ju inte fortsätta. Jag håller på att ta en väderprognos nu för att se om det kommer att bli ännu värre. Det var ju sagt så i alla fall, sist jag kollade så. Nu blåser det nog kopiöst. Jag gick in nu för att kolla att allt var okej här inne va. Men det blir en jobbig natt om det ska vara så här hela natten. Jag ska ta igen mig lite, sen får jag... Jesus! Sen får jag fortsätta. Jag vill ha bort så mycket som möjligt av den här vinden. Alltså det rör på sig nu. Oj, oj, oj. Alltså tältet dippar ner i backen. Alltså. Eller det gör det. Jag är mitt i natten nu. Och det är ett jäkla drag. Så jag måste ut och kolla tältlinor och allting. Och att allt verkar okej när jag kan sova vidare. Det är som det är. Jag har varit fast i den här stormen nu i först 4 dygn. Skida 2 kilometer och 2 dygn till. Totalt 6 dygn. Jag vill fortfarande ganska bra humör och så, men jag får mina dippar.
Men försöker tänka något positivt då, och kanske ut och gräva lite snömur eller kolla till tältlinjer, eller som att ha något att göra hela tiden. Gå och skotta av tältet lite. Fixa saker, jag fixar dragkedjorna, satt dit snören på dem och försöka ha något att göra liksom. Solen! Dag 7 som är inblåst. Jag tycker att jag har haft en väldigt bra dag. Solen tittar fram. Det var inte så länge, men och bakom en massa moln och storm, men den var ändå där. Och ja, det var väldigt varmt. Det var 6-7 grader och jag lyckats torka nästan alla dynkläder. De är nästan torra. Tältet slår med huvudet som vanligt. Det smäller överallt. Det är riktiga tältsmällare ibland. Och idag har det varit mycket snöstorm, men också en liten stund då det inte var snö i stormen utan bara så. Väldigt härligt att vara ute hela tiden. Höll på, ja, gick och tittade lite. Ja, vad säger man? Helt sjukt. Alltså det har varit så här non-stop i 4 dygn då. Jag har aldrig varit med om maken. Och innan det så var det 4 dygn på ett annat ställe. Det är så sjukt. Imorgon har jag varit instängd i 9 dygn. Och bara ljudet. Jag kan inte ha hörlurarna längre för de skaver i öronen. Jag har haft dem så mycket. Jag liksom vet inte hur jag ska fördriva tiden riktigt. Nu hoppas jag verkligen att jag kan åka härifrån imorgon. Ge mig, bara röra mig, göra någonting annat än att sitta här. Och försöka komma på vad jag ska göra. Och försöka hitta det positiva i det här. Ibland kommer det riktigt djupa dippar. Det gäller att hitta ljusglimtarna. Det är väl morgondagen som får vara den. Alltså vaknar jag och reser här hela dagen imorgon, då blir jag tokig snart. Det smäller, det snöar, nu snöar här inne. Ibland snöar det inte här. Ibland blir allting is. Ibland tyngs taken ner och tösnö. Ibland bara smäller det med regn mot taket. Nej, det här är inget bra. Stångbrott i natt. Det blåste på så in i 70 i natt. Det har trossat sönder infästningen. Den funkar fortfarande, men tältduken är ju på väg loss. Och det där får jag laga ikväll. Ja, så är det. Och jag håller på och river och så kommer en stor storm. Jag fattar inte, det är så orättvist. Så jag ska sitta här inne, byta stighudar istället. Jag måste ändå göra det så. Helt sjukt vad tältet sitter, jag blir galen. Jag har gått sönder på ett ställe och har packat upp varenda pinne liksom. Stighudar innanför jackan som torkar. Eller det är lite ljumnare. Jag måste byta, jag hoppar korta. Jag tror det är bättre att åka med dem. Och de som sitter på nu är ju jätteisiga. Så jag gömmer upp limmen lite. Ska jag dricka lite vatten, äta en korv, ut och fortsätta hacka. Alla linspännare är täckta av islinen också. Så det går att dra av isen med handskarna. Och röra lite på grejerna så lossnar det, så det går att spänna. Det blir nog
lång tid att få tältet när det var dags. Men allt ser jättebra ut. Ja, jag håller på att hacka upp pinnar ur is. För det här kommer ta säkert 2 timmar. Renis. Passa linan. Äntligen får jag hem härifrån. Men helt sjukt för att tältet sitter. Stavarna har fått gräva ner över 1,5 meter. Gräva, hacka med genom is. För det ändå blir något kopiö. Alla snökjolar är fastfrusna. Så tältet är ju verkligen säkert. Det är inget snack om det. Skidorna, gräva fram. Hacka. Nu håller jag på att hacka med kjolar liksom. Inte ens snöpinne. Så nej, det är bara att köra på. Men det är underbart, jag ska iväg! Nu är det dags att börja rulla ihop det. Sådär, äntligen! Hur fan, vad skönt! Nu ska jag iväg. Det är bra mycket whiteout. Blåser lite grann, snöar, men det är... Ja, det är strunt i. Ja, det är riktigt obehagligt. Det är ju verkligen whiteout. Staven gått sönder såklart. Den här handremmen. Men. Och jag ramlade precis för jag åkte ner i en brant som var 1 meter bara kanske. Nej, jätteobehagligt. Jag tänker åka alltså jag är nöjd om jag tar mig 500 meter då och slår läge där. Jag tror jag hamnar i bättre läge då. Underbar då. Oj, vilken skillnad mot vad som har varit. Så sagolikt vackert när det blåser så här och träden sticker upp. Otroligt vackert, allting. Och solen är framme. Vilken natur! Det blir inte vackrare än så här. Det är helt sinnessjukt. Slugga! Helt otroligt, man ser slugga. Där, äntligen är förbi fluggan, neråt, mot salt och lukta. Ja, nu har jag kommit ner till skogen. Väldigt skumt. Ja, det är konstigt. Svårt att vänja sig. Och förstår du, natt, man kommer ju sova som en gud. Nej, det har inte varit så här tomt någon gång efteråt. Nu funderar jag ju verkligen på nästa resa. Det kan ju inte bli så här då. Nej. Och jag tror inte att jag ska åka någon annan tid. Jag vill inte åka i april. Då kan det vara tösnö. Det har inte varit något annat än tösnö nu. Regn, tösnö, storm.
Nej, men det är sjukt lärorikt. Men väldigt bra erfarenhet att veta hur jag blir och är när sånt där händer. Och en storm för mig, det brukar vara att det kanske är solsken och fint och stilla, och så smäller det till och så blåser det i 2 dygn eller något, oavbrutet, eller 1 dygn. Och sen är det fint igen. Men här vart det aldrig fint. Aldrig, ingen återhämtning liksom. Där. Nu är det bara roligare kvar. En skaplig bit nedförsbacke till Saltbrunka fjällstation. Och spänna på